Hey, welkommen zurück. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom diskontinuerliga funktioner. Det är svårt att uttala den. Om du vill hänga med så är jag i sidan 167 i boken Matematik M3D. Okej, ska vi titta? Första frågan är ju, vad är en diskontinuerlig funktion? Jo, vi måste ha två funktioner. Okay, som inte möts någonstans. Så till exempel, vi pratar först om kontinuerlig. Vi pratade om den här. Det är kontinuerlig, vi lyfter inte pennan. Vi pratade om den här, det är också kontinuerlig. Eller den, kontinuerlig också. Vi pratade också lite grann om så. Eller så. Vi pratade lite grann, mycket om den här. Kanske som en W. Inte lite grann också. Nej, jag menar den här egentligen. Som är så. Så om vi skulle blanda två av dem, men de möts inte, då är det kontinuerlig. Alltså vi lyfter pennan. Till exempel om jag säger så här. Så. Så. Sen kommer en annan här som är i samma x men det är inte riktigt så, lika. Så kommer så. Då är det diskontinuerlig vi pratar om. Vad ska vi göra då så att de blir inte diskontinuerliga? Ett exempel som ni har i boken, det här. Om vi tittar på den här funktionen där vi pratar om det finns gränser, x är mindre eller lika med 2. Så den här röda, x på den är mindre eller lika med 2. Men den här svarta, vi har ju x är större än 2. Så är det ihåligt därför att det är större än 2. 2 är inte ingår. Men vad ska vi göra så att 2 är ingår? Är att vi ska leta efter c. Hur gör man det? Så vi har, det ska vara dessa blir lika någonstans. Okay. Om vi hittar c. Så om vi tittar först på f av x är lika med 0,25 x upphöjt till 2. Då tar vi f av 2 då. Så är det 0,25 multiplicerat 10 upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2. Det är 4. Då har vi 1. Det betyder att om vi har f av x är lika med x är därmed c. Vi har f av 2 är lika med 2 plus c. Det ska vara lika med 1 också. Om vi vill att de ska vara lika där. Så drar vi 2 där, så drar vi 2. Så har vi c är lika med negativ 1. Om vi testar om det är sant, så f av 2 är lika med 2 minus 1 är lika med 1. Så ser du att de är lika där och lika där. När x är lika med 2 så blir det kontinuerlig. Heter det. Ska vi titta nästa? Här, bestäm a så att funktionen f av x blir kontinuerlig. Så vi gör likadant där. Vi har x är vår 3 just nu. Så om vi skulle titta här, den ena är ser ut så här. Så. Och sen punkt där. I-field. Men den ena är ju ihålig så. Så. Hur vet jag det? Därför att det här är negativ och den här är positiv. Så den ena måste vara här minimi, den andra här med maximi. Och det pratar vi om här, x är lika med 3. Så vi ska leta efter a. Så f av 3 för det första har vi 3 upphöjt till 2, så tar jag med 3. Så tar jag med 1 så har vi 5. F av 3 för det andra så har vi 2 addera med a multiplicerat med 3. Så tar jag med 3 upphöjt till 2. Så vi har 3a. Så tar jag med 7, alltså 2 så tar jag med 9 är lika med 7. Det skulle lika med 5.
Okay. Så har vi addera med 7. Addera med 7. Så har vi 3a är lika med 12. Så a är lika med 4. Om vi dividerar båda led med 3. Okay. Vi ska testa. Den ena vet vi redan att det är 5, men den andra f av 3. Så har vi 2 addera med 4 multiplicera med x är ju 3. Subtraherar med 3 upphöjt till 2. Så har vi 12, 14 minus 9, det är ju 5. Så de är lika där nu, de blir det så. De blir så. När x är 3. Vi ska titta på den nästa. Är funktionen kontinuerlig i punkten där x är lika med 2? Vi ska testa för det första först. Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så tar vi med x med 1. Så har vi 11. F av 2 för det andra är lika med 4 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så tar vi med 5. Så har vi 16 minus 5. Är det också 11? Ja, svaret är ja. De är kontinuerliga. Okej? Okay. Yes. Så, när du är klar så går du till sidan 168 och gör uppgifterna 2204 till 2209. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!